De flesta av de här eleverna har utländsk bakgrund. Och jag är ju inte heller född här i Sverige. Så därför känner jag igen mig väldigt mycket i många av de här eleverna. Jag bor även i Klockatorpet som är väldigt lik Hageby där de flesta av de här eleverna bor. Det är inte så populärt att plugga vidare när man bor i Klockatorpet eller Hageby. Och jag vill visa dem att trots att jag inte är född här i Sverige, jag bor i Klockatorpet, så har jag pluggat vidare på universitet. Du har varit med nu som mentor i Luminka-akademin under ett år. Vad har det gett dig? För mig är det väldigt kul att se när eleverna lyckas. Att jag sitter och hjälper dem och anstränger mig för att få dem att förstå. Och så får de den här aha-upplevelsen. Då känner jag att då har jag gjort någonting bra. Jag är väldigt glad att se det av två skäl. Både det här att man hjälper ungdomar som kanske inte själva kan få hjälp hemma. För vi vet ju att studieresultaten allt mer hänger ihop med föräldrarnas utbildningsbakgrund och det är inte bra. Men också det här, vilket jag tycker är minst lika värdefullt, att de här ungdomarna får se att det finns stora möjligheter i livet. Att universitetsstudier också kan vara någonting för dem. Jag tror att där spelar ju det faktum att universitetet är engagerat väldigt stor roll. Tror du det här är en modell som kan passa fler områden och fler kommuner? I allra högsta grad. Jag tycker väldigt mycket om den här samverkan som man har här mellan i det här fallet akademin, kommunen, skolan. Jag tror också att man i vissa fall också kan engagera näringslivet i detta. Jag tror nämligen att det är just den här typen av när man kraftsamlar tillsammans som man faktiskt kan bryta den här negativa utvecklingen som segregationen innebär. I min roll som samordningsminister så har jag fått av statsministern i uppdrag att samordna de olika ministrarnas insatser. Och ett av de områdena är just tillgången till skola, utbildning, att de här ungdomarna ser att det finns en konstruktiv väg framåt. För annars är risken ganska stor att vi tappar dem på vägen och så får vi igen det i form av brottslighet och brända bilar med mera.